Hallå! Välkomna till den här videon. Jag håller på här att testa ett nytt programspråk för Microbit som heter Tiny Basic. Och då använder jag Terraterm. Man kan också använda andra terminalprogram. Jag ska avbryta det här nu. Och sen vi ser här hur man färgen här. Till vit. Så, vi ser programmet. Jag har ett program där som skriver ut mobilse lika med mobil for you. Och sen ändrar den färgen på rad 20 till en slumpmässig färg mellan 0 och 7. Och sen hoppar den tillbaka, go to 10 på 30, så den hoppar tillbaka dit. Så det är basic då. Jag ska redigera om det här lite. Och för att visa att det går ganska lätt. Det är ungefär samma sorts redigering som på Commodore 64. Så. Det ska vara. Så. Okej, då trycker jag så. Sen ska jag run här. Då blir det en länk här till min YouTube-kanal. Så, då ska jag ha kolla på det igen. Ja, så tänkte jag ta bort det här programmet nu. Med new då. Och sen ska vi testa lite annat demoprogram här. Då ska jag klippa ut från den fönstret. Så ska vi paste in det här. Det gör man med allt R i Terraterm. Då får man dessutom rörbrytning slut. Man kan använda allt C också. Då får man ingen rörbrytning. Då ska vi köra det här. Det är lite mer avancerat. Och då ser man här. Rad 10 då har vi for i 2 to minus 2 och sen step minus 1. Sen hoppar vi till subrutinen på 100. Och sen gör vi next i. Och på 100 där finns det en remark här. Kommentar, subrutin. Sen skriver vi ut absolut värdet av i och återvänder där den var. Och sen när man har kört färdigt så kommer det till end för att sluta programmet. Ja, den här Tiny Basic den kan styra nästan alla funktioner på microbiten. Vi kan testa ett annat program här. Man kan även styra display och sånt, alltså den här LED-matrisen. Jag kan paste in här. Så. Nu händer ingenting. Nu. Ja, nu händer någonting. Lite konstigt. Så, vi börjar göra det här. Det här skriver du ut en, det är dubbla förloopar här. Och det ska ut en snuppmässig färg på stjärnorna då. Det blir 0-10. Det ska bli 11 gånger 11 då. 11 rader och 11 kolumner. Så, jag sätter tillbaka här till kolor 7. Sen finns det ju ännu fler program man kan ha med blinkande LED och sånt. Men det kan vi inte se här. Men det finns ett sånt program. Men vi kan testa det här, ett annat program som visar analoga värden. Skärmen.
Jag kan inte lätt ta in andra videokameror här. Så mitt inspelningsprogram klarar bara ett fönster i taget. Ja, så är det här. Ska vi köra det här. Då läser det då analog pinne 0. Först rensade skärmen här, sen läste det pinne 0. Och sen skrev den ut det på rad 5 och kolumn 5. A, och sen så är det värdet här. Vad gör man A? Jo, nu. Och sen är det för att den ska tömma om det blir olika längd på de här talen. Sen hoppar den tillbaka till 20. Vi ser om det funkar. Ja, nu ser man ingenting här, men nu ska jag trycka med fingret här på 0. Och sen att det ändrar sig. Den är känslig för touch då. Sen kan man stoppa där på två sätt. Ctrl-C använder det här. Sen kan man då även testa knapparna då. Så. Då ska vi köra här. Då kan jag trycka på A. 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 Och sen har vi då B här. Sen om man håller inne A här länge. Ska jag lite några gånger då. Sen kan man avbryta det här då med Escape också. Escape en gång och sen två gånger. Ja, nu är det fel här. Jag skulle lista programmet. Ja, så det är om if not in A. Jag ska nu ut button A. Not in button B. Jag ska nu ut button B. Vi tänker efter. Det kan vara inverterat här. Vad som är sant och falskt är det ibland. Sen väntar man här 100 och sen 200 och sen går till 20. Ja, vad beror detta på? Jo, det beror på att vi har glömt att göra new innan. Så vi ska ta bort lite av det här 35 då. Ska inte vara med. Sen 60. Det är inte heller. Vi har glömt att göra new. Det måste man göra mellan man matar in program. Annars får man lite röriga program. Så ska det se ut. Men det funkar ungefär på samma sätt som innan. Sen finns det då LED-matris man kan plotta på den då. Tyvärr klarar den inte olika intensitet. Det klarar de andra programspråken, Python och JavaScript. Men fördelen med det här programspråket är att det är interaktivt, att man kan redigera det inuti microbiten. Ja, så kan man skriva ut matrisen och det finns många olika program här. Den kan ha en realtidsklocka och sånt. Ja, det var väl allt för mig då. Så.